Det är lektion på det gamla flygfältet i Ljungbyhed och de 25 studenterna vid landets första utbildning för kommersiella drönaroperatörer ska få praktisera det de redan lärt sig i teorin i klassrummet. Det är jätteroligt. Nu har man ju kunskapen bakom regler och lagar och vad som måste följas. Och likadant att vi vet att vi får bara flyga 120 meter och ingenting däröver. För då är vi uppe bland flygplanen och kan störa dem. Det kommer ju förändra väldigt mycket i samhället och det kommer göras många nya jobb kring det här. Och därför är det jätteviktigt att man gör en utbildning så vi skapar det här nya skrået, drönaroperatörer som vi kallar dem här. Det är ju en form av begränsad pilotutbildning som de går hos oss här. Dagens höjdpunkt är förevisandet av en drönare i mångmiljonklassen. En betydligt större modell än de drönare som studenterna får låna och träna på under kursen som sträcker sig över 2 terminer. Och intresset för utbildningen är stort, både från sökande och från arbetsgivare. Jag är kart- och mätningstekniker i grunden, så min tanke är att jag ska använda den för att kontrollera byggarbetsplatser eller flyga och se hur det kan se ut i verkligheten från olika höjder i ett hus, utsikten, hur det kommer att vara. Mäklare, skogsbolag, lantbruk, branscherna där det behövs drönaroperatörer är många. Men alla deltagare har ännu inte bestämt vad de ska ha utbildningen till. En av dem är Hadi Mujabzadeh som redan som liten pojke i Afghanistan drömde om att bli pilot. En dröm som han menar nu uppfylls. Det är framtidsflytt man kan säga. Eller framtidens flytt, det är vi. Vi är flytt på något sätt.